Landskrona mot Örgryte. Hjärtligt välkomna till Landskrona IP. Hajer har Dahlqvist emot sig. Ja, det är starkt att få in den här bollen. Den går hela vägen framför ett läge. 1-0! Vilken drömstart! Adam Egnell, den nya mannen i elvan, gör mål. Paulsson är mottagningen och han sätter den vidare. Det där är bra löp. Det är Hampus Dahlqvist i friläge. Och målvakten klarar. Han klarar den kadoran. Kan han slå en lika bra hörna igen så blir det farligt. Och det blir väldigt farligt. Och det är... Var är bollen egentligen? In utanför! Oerhört nära för Örgryte. Linus Olsson förbi Rashkai. Får in bollen bra. Och titta, där är det öppet. Och här är det mål! Adam Egnell igen! Olsson och Persson finns med i mitten. Han väljer det säkra alternativet här och hittar Ottosson. Hans inlägg är dock bra! Fram till 3-0! Erik Persson sätter punkt för den här halvleken på ett alldeles med samma lag. Men jag kan tänka mig att om inte Örgryte ser någon förbättring här under första 10 minuterna av andra halvlek så kan det nog bli en del byten ganska så. Ackerman. Och nu kommer också Dahlqvist. Och det där är bra! Och Selkovic, vilken möjlighet och vilken räddning dessutom från Amer Kadura. Vilken reflexräddning! Paulsson. Abraham vill ha bollen på första ytan och han gör det så bra! Vilket avslut från Abraham! Och Örgryte blir inte mållösa i den här matchen. Ja, fint inlägg. Där är Al Holmström. Selkovic också där inne och kämpar om bollen. Gustafsson, det är straff. Det där är en klumpig tackling och Tess Olofsson har dömt straff. Han måste göra mål om Örgryte ska ha någon chans att ta poäng här. Selkovic fram. Han lägger den i mål. Och returen tar dem och springer iväg för att ta den här matchen mot ytterligare. Al Holmström är där och stör. Domarna pipar i munnen. Och Landskrona Boys har vunnit! Landskrona...